Mamma. Tack. Hej. Var det Jerry? Hade stoppat in sig. Inne på. Men han hade en teknik så han inte hade kommit. Det här känns inte så varmt som jag ska vara med. Var på andra sidan kanske den andra glören. Den tar av bilen. Ja, den är ju inte. Är det bra fjort i det? Ja, men känn så. Ska vi sprida ut kanske då? Ja, det är det. Är det bra? Ja, det är bra. Det är jättebra. Ja, det är jättebra. Är det allt det? Hallå, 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 här grillar vi. Hallå, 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 här grillar vi. Hallå, hallå. Hallå, jag gillar dig! Jag känner inte bara rådna. Ja, det är lite... Vi kan dingla i invajan, det tänkte inte jag. Nej, jag tyckte det var så att det är väldigt konstigt. Vad sa du? Jag tänkte inte det heller. Jag vet precis vad det ska smaka. Okej. Alltså helt ärligt, jag tänkte faktiskt inte på det sen du sa det. Nu har du förstört den här grillkvällen. Ja, oh, säkert. Och vilken fin du har.